Hej och välkomna. Idag ska ni få vara med när jag packar och jag ska åka till Öland och göra mig i ordning lite. Hur jag tänker när jag packar. Välkommen in. Och det gör ingenting om du splittras som person om du har en diagnos. För saker händer hela tiden. Perfektionist och övergöra. Vad använder jag för att göra mig i ordning? Ja, men då packar jag de grejerna. Jag har ett papper med mig när jag är på språng. Och skriver upp saker som jag ska komma ihåg. Och saker jag kommer på efter tiden när jag packar. Så, ja, och sen stryker jag av det när jag har packat grejerna. Min kurator har skrivit. Jag har packningshjälp. Åh, så bra att du är här, Mulle, och hjälper till. Alltså alltid att vara i sista minuten, det är inte bra. Hon är färdigtvättad för Öland. Och nu ska vi köra gång nummer tre på hårtorken. För hon är jätteblöt i hennes man. Och hon tycker faktiskt att det är helt okej och det är jättekul. Där man behöver göra allra mest tycker hon minst om att göra. Vill säga vid nacken och vid rumpan. Den väskan, nu har jag tagit trosor och tröjor och linnen. Den här ska vi göra lite kul med, jag och Alma. Och sen lite annat. Jag tänker liksom från längst ner till underkläder. Sen byxor, sen topptröja. Vill du också vara med? Det är klart du ska vara med. Portable skål ska vi ha i handväskan. Kalender ska med. Saga, vad gör du? Busted. Nu sitter jag i klädrummet och ska sminka mig. Så jag känner mig on top när jag ska åka iväg. Och det som syns är spegeln. I got the mirror. När jag väl sminkat mig, då passar jag på att packa sminket. Och jag gör oftast de momenten. Jag gör mig i ordning på morgonen. Vad använder jag för att göra mig i ordning? Ja, men då packar jag de grejerna. För då är det enklare för mig att veta att ja, men den saken ska med. Och den där kommer jag använda. Så jag inte glömmer någonting. Så då använder jag liksom metoden. Vad använder jag varje dag? Så then I pack the smink. Först ska jag och mamma lämna tillbaka min klocka. För den funkar inte riktigt som den ska. Perfektionist så kan sitta i och övergöra. Relativt lika. Vänta. Tvätta händerna så att det inte blir foundationfläckar över hela lägenheten. Ja.
fit for fight. Nu är jag nöjd. Det blir bra. Det får bli bra. Krama dig själv. Nu har jag ju då fått sms. Jag glömmer ju att kolla smsen. Min kurator har skrivit: hej Julia, blir det video eller telefon eller promenad klockan 13? Det blev fan att jag inte skrev. Och nu är klockan 1 minut i. Tele ska till Öland. Sent. Alltså alltid att vara i sista minuten, det är inte bra. Men jag glömmer saker, så var inte så hård mot dig själv. No, I will not. You're my best friend, Julia. Du ska vara din bästa vän i alla fall. I'm trying to. Nu är klockan 00 och då ska hon ringa nu. Jag har mat färdig också. I airfryern. Smidigt att jag kan fokusera på packning och sånt. Så bara löser den liksom grejen, maten. Eller bara upp. Ta-da. Wow. Alltså, tidsoptimist. Men jag är nog redo. Eller? Jag ska klara av att äta och packa samtidigt och bli färdig på en timme. Ja, det är Mattes mat. Hur ska jag klara den här? Den åker ju ner. Så. Och alltså, idag känner jag mig som en riktig människa som har gjort sig i ordning. Och jag känner att jag är fräsch och kan starta dagen. Jag måste tänka på att göra det fler dagar så jag kan känna mig fräsch och som en vanlig människa fler dagar. Varje måltid så är Saga med. Ja. Är det halvfullt eller halvtomt? Halvfullt. Vi är positiv. Stay on the positive side of life. Och det här är inte skräpmat, det är mat. Nödlösningar är bra. Oj, oj, oj. Tungan var nära där. Ketchup, det är grönsaker. Salladsgurka i dressingen. Fish. This is amazing. Hör du, får det gå ner? Matte ska äta nu. Perfekt. Gott. Snabbt, enkelt i airfryern. Hej, välkomna. Idag ska ni få vara med. Oh, hej, det är Julia. Hej, Julia. Hej. Nej, jag håller på att äta nu faktiskt för... ja, i packat har jag gjort lite mer än jag gjort med ordning för dagen. Jag är inte helt färdig än, men så nu håller jag på att äta lite. Ja, jätteskönt. Morfar fyller år och det ska bli jättetrevligt att träffa allihopa. Ja, men det gjorde det. Det var jätteskönt för de berättade liksom alla steg hur de gjorde det. Så jag var liksom nervarvad och relativt. Och, fast jag försökte att inte andas för jag ville inte att kroppen skulle flytta sig liksom, men... det var dumt att jag inte andades för att jag höll på att svimma sen efteråt. Då kändes det som att amen, nu är det steg för steg och om vi är på den här punkten och kommer till nästa punkt, då går det framåt liksom. Om man säger så. Det ska bli jättemysigt och Saga ska följa med. Hon ska, ja, vi får stanna någon gång på vägen, men jag tror det ska gå bra. Vi har varit... Hon var med över jul också. Ja. Så hon är duktig. Och lille syran och jag får ha kul med Saga. Ja. Jag är liksom så här ganska tom i huvudet just nu. Det hamnar alltid i sista minut, alltihopa. För jag kommer på saker i sista minut. Jag måste göra en lista för...
vad jag ska göra innan jag lämnar hemmet. När jag ska iväg över helgen. Det ska jag göra en lista på någon annan gång. Är det någon som vill vara med när jag gör den? Skriv där nere. Slappna av. Nu är jag inte avslappnad. Nu är jag i fullvarv och bara, jag kommer glömma någonting. Men det är lugnt. Allting går att lösa så länge man har med sig mobil, plånbok, sig själv. Hunden! Då är allt bra.